Men de flesta röstar helt åt skogen. Så nu har vi satt sig priset med den fina rödsministern som partiet trogen. Ta det allt vi har, men det är mindre till gott. Och inga skatter kom för dem som vill skriva med. För hur har sitt eget ännu tag för mycket vila med det. I ett system för kraftfläste, men den som rips i penningsalen. Så nu är chansen ger så ta det. Ja, ja. För den karen är för oss sitta högt i steg. Och sitta högt i steg. Demokrati, och jag släpar och drar mitt strå till vår skatt. Ni må vara arga vi, men vi är en av de arbetar. Ni är alla kliv åt sidan, nu går vi till attack. Bara att ni har, men ju rättvis tillbaka. Om det är bröder kvar, för att alla har rätt att leva. Men mycket vill ha med det, i ett system för knappt fred. Men den som finns i mig i salen, så nu chansen ger så tar av det. Ja, ja. Alienation. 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 Alienation.
det sig in i brösten i Grönöga
skulle bedöva våran oro. Men den tunga gråa massan bara klävde våran skog. Och drömmen om framtid svart i hjärn och dog. Med löfte om välfärd dem tog pengar och drog. Marknadsliberaler och tysta sociokrater. Kostymklädda soldater försvarar detta spektakel. Och byarna de bredde och lassen går åt söder. Vi måste vakna upp till alla systrar och bröder. Vi vill inte vara med om mer. För jag vill börja någonting där alla får plats. Vi bygger något på spirorna. Vi vill inte vara med om mer. För jag vill bygga någonting. Samhällets maskin är där han som håller oss fria. Men folket som lever oumbärliga som rötten. Och med västliga vindar släpp bort vår profetia. Stopp, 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 vin med rak i kvarn. Stopp på egna fötter. Thank you.